Hej och välkomna tillbaka till Inets YouTube-kanal. Mitt namn är Annika och idag ska jag presentera tillverkaren Akara som tillverkar smarta hemprodukter. Och som ni ser så har jag en mängd olika produkter med mig och jag kommer inte kunna gå in i detalj på varenda en, utan jag kommer ha mest fokus på den här G3-kamerahubben och så ska vi också kika på sensorerna som man kan koppla upp till den, och så ska jag också gå igenom lite den smarta videodörrklockan i denna videon. Och grejen med Akara smarta hemprodukter är ju att alla de här går att koppla ihop och liksom bygga till ett större system där man kan liksom installera och sköta olika automatiseringar så att ditt hem ska bli liksom så smart och smidigt som möjligt. Men vi börjar med att presentera den här Camera Hub G3 som är då en kamera för hemmet som kan användas till kameraövervakning, men den kommer också fungera som en liksom central hub där du kommer då koppla upp alla dina tillbehör och sensorer. Installationen är enkel, du kommer börja med att ladda ner Akara Home-appen och sedan då para ihop kamerahubben med appen genom att hålla inne den här knappen på framsidan. Sedan så kommer den dyka upp då som en accessoar och du kan också lägga till den i ditt Apple eller Google Home. Men det som du kommer kunna göra då när du klickar in på accessoaren är en mängd olika saker. Grejen med den här G3 Camera Hub är att det finns så otroligt många saker att jag inte ens kommer kunna nämna allt. Men jag ska försöka ta upp i alla fall de största grejerna man kan göra med denna. Så det första du kan göra med G3 kamerahubben är att använda den som en övervakningskamera eller då en kamera till hemmet där du kan se vad som händer i ditt hem när du inte är hemma via då appen. Och du kan styra denna 180 grader åt båda hållen, så ja, i princip 360 grader. Men om vi ska fokusera på lite mer den smarta hemdelen av det hela med att aktivera olika grejer och sköta olika automatiseringar, så kan den här aktivera dessa på väldigt många olika sätt. Bland annat så kan du aktivera olika handgester där ifall du sträcker upp din hand på olika vis så kan den registrera en automatisering. Så ifall du till exempel sträcker upp din hand så kan den då kanske sätta på alla dina lampor i ditt hem som du har sammankopplat till Akara-appen. Och lamporna i sig behöver inte vara smarta lampor, utan du kan också sköta det med en sån här smart plugg och då ge ström till lamporna vid visningen av den här handgesten då. Men du kan också aktivera på olika sätt, för att den här kameran kan också registrera ansikten så att när den ser ditt ansikte så kan den sköta detta helt automatiskt och du behöver inte sträcka upp någon handgest eller liknande. Och du kan också välja att sätta på tracking så att den kommer tracka olika människor i hemmet, eller också kan den tracka husdjur ifall du då har ditt djur hemma. Så du kan antingen sköta det semi-automatiskt då med handgester och tracking, eller så kan du sköta det med att den helt enkelt sätter på grejer så fort den ser dig. Och eftersom den registrerar ansikten så kan den också sköta olika automatiseringar beroende på vilket ansikte den ser. Så du kan registrera flera medlemmar i ditt hem där den kommer sköta olika saker. Sen så har den också inbyggd IR som gör att du kan använda denna som en fjärrkontroll där den kan till exempel då sätta på din TV. Så med andra ord, för att sammanfatta, så kommer denna kamerahubben liksom vara den centrala punkten i ditt smarta Akara-hem ifall du då väljer att köra kameravägen. Men det finns ju också vanliga hubbar, eller du vet, hubbar utan en kamera i sig, för de som inte känner sig bekväma med en kamera. Så ifall du bara vill använda de olika smarta sensorerna så kan du skaffa en hubb som bara kommer sitta i ett eluttag och inte kolla på dig. Men för att använda då de olika tillbehören så kommer du som sagt behöva en av hubbarna, antingen då utan kamera eller med kamera. Och jag har med mig en mängd olika sensorer bland annat idag. Vi har allt från sensorer som kan mäta av temperaturen i ett rum och luftfuktigheten. Vi har också en vibrationssensor som kan känna av till exempel när din tvättmaskin har slutat skaka eller ifall du vill sätta den i ditt dyrbara smyckeskrin. Vi har också dörr- och fönstersensorer som du kan se då när dina fönster och dörrar är öppna, så du inte behöver oroa dig när du går hemifrån ifall du har stängt fönstret eller inte. Och ifall du vill sköta automatiseringen utifrån din rörelse och vart du befinner dig i hemmet, då är det närvarosensorn som är någonting för dig. För denna då känner av vart du är i rummet och du kan sätta upp
olika zoner, upp till 30 zoner i ett rum. Och du installerar den genom att antingen ha den uppe på väggen ungefär 1,5 meter upp. Och du kan installera antingen med då den inbyggda magneten eller sådana här klistermärken. Och du kan också välja att ha den på golvet ifall du hellre vill ha den där. Så genom att sätta upp olika zoner, detektionszoner som de kallar det, så kan den automatisera olika händelser i ditt rum. Så för att försöka ge en liten bild av hur det fungerar ifall jag befinner mig i en viss zon, till exempel soffan som jag har markerat ut, så kan den till exempel då sätta på tvn, sätta på belysning, känner den av att jag går mot köket kan den sätta på alla lampor och sen när jag går från köket kan den stänga av alla lampor helt enkelt. Så den här närvarosensorn känner av upp till 5 personer samtidigt och upp till 30 mindre zoner kan du då registrera i ett rum. Men vill du inte styra genom en kamera eller en närvarosensor eller vill helt enkelt ha ett ytterligare sätt att styra saker på, så finns det den här lilla kontrollkuben som är då Cube T1 Pro. Precis som med de tidiga produkterna så kan du sköta olika automatiseringar med denna kuben. Så vi säger när du skakar på den, när du vrider på den, när du vänder på den. Det finns en mängd olika sätt att styra en mängd olika saker. Så ifall du vill till exempel dimma din belysning, höja volymen eller stänga av och sätta på vissa saker, då kan du då sköta det direkt med en sån här T1-kub. Och precis som jag nämnde så finns det ju såna här smarta eluttag från Akara som gör att du kan styra strömförsörjningen till en produkt. Det kan vara vad som helst, allt från en lampa som då inte är smart eller till din kaffemaskin eller till din TV, dator. Du kan också mäta elförbrukningen med en sån här och helt enkelt då via appen styra när du vill ge den ström, så när du vill sätta på dina lampor och stänga av dem och liknande. Och något mer som vi har sett varit väldigt stort i andra länder men som nu börjar bli mer vanligt här i Sverige är ju såna här smarta videodörrklockor som kommer med en inbyggd kamera. Detta är G3 videodörrklockan och den monteras då på utsidan av ditt hem och den kan användas ihop med dina andra smarta hemprodukter och sköta automatiseringar precis som allt annat, eller så kan du också använda den för sig själv. Så vi ser att denna videodörrklocka kommer i två delar där vi har själva klockan och så har vi en högtalare som monteras på insidan av hemmet för att då kunna höra när någon ringer på, men du får ju också en notis i mobilen när någon ringer på och du kommer kunna se då i appen vem det är vid din dörr och du kommer också kunna prata med dem via appen så att de hör vad du säger och de kan prata tillbaka till dig. Men precis som med kamerahubben så kan denna videodörrklocka också registrera ditt ansikte och flera ansikten, men det finns för mycket saker att kunna nämna i en sån här kort YouTube-video. Så har ni några frågor eller funderingar ifall ni vill att jag berättar om en specifik produkt här, så kan ni kommentera här nedan och ställa era frågor så ska jag svara på dem. Men jag hoppas i alla fall ni har fått någon form av inblick i Akaras smarta hemprodukter. Med Akaras produkter så kan du också säkerställa integritet med tanke på att det kan skötas helt lokalt på kamerorna och sånt, så att ingen data eller video kan spridas. Så du kan sätta in till exempel ett micro SD-kort. Det medföljer inga, men det går att köpa till då och sen att sätta i såna här för att liksom lagra allting lokalt och inte sprida det någonstans. Alla Akaras tillbehör som ni ser har ett väldigt diskret och simplistiskt utseende så att det ska verkligen smälta in i hemmet och inte sticka ut för mycket. Men den här kamerahubben kommer faktiskt med såna här söta kattöron ifall man vill göra den lite gulligare. Till exempel till ett barnrum eller liknande, eller ifall man bara vill ha kattöron på sin kamera hemma. Varför inte? Men nu kommer jag däremot be er att gilla denna videon och ni får jättegärna prenumerera på Inets YouTube-kanal för fler produktgenomgångar och mer teknik. Snack. Som sagt, också kommentera här nedan ifall ni har några funderingar eller frågor om Akaras produkter eller då kontakta vår jättebra kundservice. Men nu ses vi i nästa video. Hejdå!